Get down. Get down. Yeah. Fuck you, man. Shit, damn. Ah, det är utanför mig. Spy, utanför. Ett attel. Spy? Ja, jag fick han. Så rakt han. Ha! Fuck Det var yeah. genialt. The fuck is this? Oh, what the hell? Wait a minute. Aj, aj. Jag har fast brukt tärterskull. Do det du. Yeah, I know. Jag hade fuckar bara. Yeah, what the hell? Tre. Ah, shit. Damn, bruh! Holy shit! Yeah!